Tjena, tjena. Asagi här. Ny Tekken-video. Lite PS4-gameplay. Road to Green Ranks. Försöka slå mitt PB i rank. Och det här är väl första matcherna, tror jag. Här är jag first den bara. Tror jag spelar... ja, exakt. Ja, noll matcher har jag spelat. Nej, fy fan. Taggad. Men det blir nog att börja lira på dator. Round one. Fight. Oh, bra low block där. Jävlar vad damage. Ja då, fortsätt, fortsätt. Så. Wow. Nej. Missklick, antar jag. Han är jävligt aggressiv. Han blockar typ aldrig lågt. Så ja. Här kommer ju rage short, drive. Dör jag på den? Ja, det gör jag. Nej. Kom igen! Ah. Jävlar vad han mashar. Där blockerar han. Fan. Kom igen. Bra! You fought well. Thank you. Jävlar vad offensiven är. Holy shit. Så ja. Jag är den typ hela tiden. Jag dör inte av den där. Vad fan gör jag? Nej, han missar. Jag med. Nej! Vad tror jag han skulle kunna döda mig där? Fan vad dåligt jag spelar. Ändå bra på att hålla blocka range grejerna. Det blockar jag inte. Jo då, punish. Jarro, fan vad snyggt. Så ja. Kom igen. Så
Så ja. Avpassan. Fan, måste jag punisha direkt? Fan. Nej, vadå. Nu kommer jag den här blocka. Fy fan, vad dåligt. Hur kan jag inte ha blockat den där? Jag kan inte förlora. Jo, det gör jag. Nej. Jag var snabbare. Så ja. Tror vi har en till mot samma. Kanske. Nej. Det var en ny spelare. Fakurman tror han heter, eller han heter det. Jävla vinster han har. Han är också så jävla stor. Han har ju typ samma stil som Bruce. Kickboxare typ. Men han är inte med i det här. Så ja. Varför blockar jag inte det för? Den där är också snygg när man slår low. Vart har jag? Jag har ju skrivit upp först innehållsförteckning. Och sen har jag skrivit move list på typ Bob, Ganyak och Lydia. Och Panda. Panda spelar med mot slutet. Svinrolig också. Easy. Ja, jag skrev ner så många moves och tränat på. Men annars vilken det är, det måste ju vara down. Nej, kan inte ha den. Inte Savage Uppercut, det måste vara snett ner ett. Vann jag den med. Och ja. Och sen nästa video blir en min första promotion till mentor någonsin. Jag har ju haft vad heter det som jag är på, har varit på som högst. Ja, det får vi se i den videon. Men tack för att ni kollade i alla fall. Ha det gött.